Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Centus Biluthyrning, Lindrots webbutik och Norrvakt. Hej och välkommen till vårt gäng, en podd av och med Luleå Hockey. Välkommen hit, Ulf Engman. Tack ska du ha. Um, hur känns det så här första dagarna in på den nya säsongen som startade första maj? Ja, men det känns eh, bra och inspirerande faktiskt. Så att vi, vi jobbar på för fullt här med, med lagbygget och grabbarna har kommit igång och tränat. så Det eh, känns positivt. Ja, hur är det att träffa killarna igen inför en ny säsong efter lite uppehåll? Ja, det är ju alltid trevligt. Nu är det ju inte så, så många veckor sedan man träffar dem och de har ju sprungit här och, och tränat även under ledigheten. Så att det är väl inte så... Så nytt så, men det blir alltid lite speciellt när man startar upp en ny säsong. Mm, och nu är det dags att presentera ytterligare en spelare till lagbygget och det är Marcus Normi, en 25-åring från TPS Obo. Ja, precis, det känns riktigt bra att vi har kunnat göra färdigt hand på, på två år här. Ja, och det är ju en spelare som framförallt Thomas Fröberg har kunnat kika mycket på med tanke på att han har sett alla TPS-matcher förra säsongen. Ja, han har ju haft sonen där så att eh, han har väl även haft, eh, kunnat prata med honom lite grann och fråga vad det är för, för person. Och så. Sen, sen har vi faktiskt tittat på han här innan han åkte till Nordamerika för, för två säsonger så var han lite, lite aktuell för oss också. Så att vi, han är ingen ny spelare så för oss. Mm, och hur skulle du säga att eh, förhandlingar och sånt här har gått? Det gick väldigt fort, han hade ju en out som, som gick ut här så att vi hade några dagar på oss. Och det gick väldigt snabbt och smidigt och han var verkligen sugen på att komma till Luleå. Mm, vad är det för typ av spelare? Det är en stor ytterforward som, som ändå rör sig relativt lätt på isen. Inte någon graciös skridskoåkare men, men han tar sig fram och han gillar att vara, vara runt sargen och vinna närkamper och ta in pucken framför mål och ha även ett riktigt bra skott. Mm. Och just det där skottet, direktskottet, framförallt från en rightare, kan man väl inte få för mycket av? Nej, och vi har ju bara Einar som, som är rightare bland forwards. Så att, eh, det var någonting vi saknade, så att, eh, det känns väldigt bra att få in en till rightare. Hur tänker du kring dynamiken med exempelvis powerplay, att det ger fler möjligheter? Ja, det blir, det blir ju så. Han kommer säkerligen att få, få prova oss stå på vänsterkanten i, i powerplay. så att... Eh, det, sen har vi väl många olika varianter och tränarna får sätta ihop det men, men jag, jag tror att han kommer att få testa det. Och Det är ganska viktigt det du säger också om det här med att vara stark efter sargen och vinna puckar. Ja, så är det ju, vi har haft ganska litet lag i fjol så, så att i, i år blir vi lite, lite större och lite tyngre och, och förhoppningsvis kan vinna lite mer lösa puckar. Sen har jag förstått att han kan vara lite, lite stökig framför mål också. Jag hörde, det var en av de negativa sakerna att, att han liksom gruffas för mycket. Kan man få för mycket av sånt? Nej, det, det tycker jag inte. Det, det, det är någonting som man behöver, behöver i hockey. att man, man ska vilja vara i de heta områdena och han tar för sig där och är aggressiv och intensiv. Och du pratar just om, om storleken på spelare. Om vi tittar på de tre som vi har tagit in från Finland då i Normi, Levci och Koivi Så det är hyfsad size på allihop. Ja, så är det. Sen är inte Levchi någon, någon direkt fysisk spelare, men, men de andra är ju med lite mer rejäla i sitt spelsätt. Och dessutom Albin Lundin som också är en rejäl spelare. Ja, så är det. Och det är lite tvåvägsspelare. Så där, så att vi, vi hoppas att vi ska få en, en stabil eh, forwardsuppsättning i år och eh, kunna skapa mer och göra mer mål än vad vi gjorde förra säsongen. Mm, och nu plockar vi tre spelare från liga. Vad skulle du säga, hur, hur är det med omställningen därifrån till SHL? Hur enkelt är anpassningen för spelare? Ja, själva anpassningen tror jag inte är så, så svår. Det, är ju, det liknar ju varandra ändå. Men det är lite mer defensiv hockey i, i Finland. Man åker inte riktigt lika mycket skridskor. Och sen håller SHL ganska mycket högre. Så att, det är ofta det ju svårare att göra lika mycket poäng exempelvis i, i Sverige. Men omställningen i sig brukar, brukar ändå gå bra. Och just tålamod som behövs från föreningen är i sådana här lägen? Ja, det måste man alltid ha med nya killar. Det, det tar ju olika lång tid innan man kommer in i det. Men, men där tycker vi ju att det är en fördel med, med finska spelare som, som ofta trivs bra här och har lätt att anpassa sig till, till både hocken och livet där runt omkring. Hur är det då att scouta spelare som spelar i ett system som kanske är lite mer defensivt jämfört med, med svenska ligan och så försöka tänka hur ska de passa in hos oss? Ja, det är lite, lite lurigt sådär. Man, man, kan, man ser ju ibland spelare som inte alls har lyckats i Sverige som åker tillbaka till Finland och, och gör succé där. Och man ser att de, de passar ju verkligen där. Så det, det gäller ju som du säger att försöka tänka in i hur, hur de passar in i vårat lag och i vårt system och i, i ligan här. Så att, helt enkelt är det ju inte. Historiskt sett så har ju Luleå och jag haft stor lycka med finska spelare som har trivts här. Under din tid i föreningen, vad är känslan från de finska spelarna? Nej, men så, så är ju känslan helt klart. att De, de gillar Norrbotten och Luleå och, och trivs här. Så att, eh, vi har, de har ofta en god känsla och de verkar gilla föreningen. Och så där. Så att, eh, det, det är bara positivt runt finska spelare här. Och när man pratar med de som lämnar exempelvis Tyrveinen så det går inte att ta miste om att han har trivts här. Nej, så är, så är det ju. Och, och det, är ju, det är ju sådana delar som också gör att, att det blir lättare för oss i, i Finland. Vi har många ambassadörer där som, som tycker om oss. Mm, och laget börjar så sagt att ta form. Vad, vad säger du om Luleå Hockey som det ser ut just nu? Nej, det känns riktigt bra just nu. Vi har ju... Som vi har pratat om tidigare, målvakter och backar är samma som i fjol och vi har ändå förhoppningar att vara lite bättre på, på båda de positionerna. Med, med att Lasse hade lite jobbigt med sin, sina sviter efter körtelfebern och så bör, bör kunna få en jämnare och bättre säsong nu och, och en vard som är på väg uppåt. Och tycker även backsidan är väldigt stark. På pappret så, sen, sen även där så finns det flera stycken som jag tror kommer att göra ännu bättre säsonger. Så att den, känns också, den känns stabil. Och sen tycker jag vi har uppgraderat forwardsidan ganska, ganska kraftigt. Och det är ännu någon pusselbit till som ska in. Och när man tittar på målvaktssidan så förra säsongen så förstärkte vi med David Rautio för att säkra upp när Lassinantti hade sina bekymmer. Nu har vi exempelvis Love Härenstam som höll nollan i J18 bronsmatchen och sen Isak Sörkvist som jag tror utsågs till J18s bästa målvakt. Ja precis, det är ju två riktigt stora talanger båda två där så att de, de ska vara de som ligger närmast och kommer att få upp och träna och börja förbereda sig för att snart vara redo för shl och på backsidan, vi har diskuterat det förut, Jesper Sellgren har möjlighet till out, men hur låter det där? Ja, det är en positiv känsla just nu, men det är inte klart, datumet har inte gått, gått ut ännu. Men för varje dag som går här så, så blir vi mer och mer positiva och det är inte så länge kvar till vi, till vi har ett besked. Och där ute finns det en del rykten och spekulationer kring Frederick Allard, men jag hörde exempelvis när vi var på sponsorlunch igår att Bulan har haft ett bra snack med honom. Ja, han är väldigt revanschsugen och tycker det är positivt och lite grann nästan ovanligt också att en, en import och Transatlant som, som fick höra ganska mycket sanningar efter säsongen där, där vi inte var nöjda med hans spel och så. Han var inte heller nöjd men det han svarar upp och säger att han, han garanterar att han, han ska visa vad han kan nästa säsong och han kommer att träna stenhårt nu. Och är helt förberedd att komma hit och visa alla att han, att han är en bra back. Så att, det blir spännande att se han. Och hur är läget underifrån? Vi hade Oliver Sjöström som var inne och spelade några matcher förra säsongen. Ja, Oliver kommer ju att träna fullt ut med, med A-laget när vi går på is i augusti. Nu kör han lite grann med oss, med mycket med juniorerna för att även hinna med skolan. Då. Men han kommer att få chansen i träningsmatcherna och, och är ju på sikten en, en jättebra SHL-spelare, minst. Och på forwardsidan så gjorde ni ett avslut med Nikola Pasic. Han går till Malmö. Ja, det blev, det blev så. Lite, lite tråkigt kan jag tycka. Jag, jag hade stora förväntningar på, på Pasic. Tycker att han i inledningen av säsongen och där i oktober var, var väldigt bra. Och kände att det här kommer att bli, bli riktigt, riktigt bra. Men han mattades ju, ju längre säsongen gick. Och, och fick väl inte heller det förtroendet på slutet som han, som han själv kände att han behövde. Och efter säsongen här när vi, när vi har haft samtal med han och med tränarna så, så, så känner vi att vi kan inte riktigt erbjuda den rollen han vill ha. Där han vill spela i, i en offensiv roll och i powerplay och så. Och med våran forwardsida nu så känner vi inte att det, det fanns den platsen och det utrymmet för honom. Och hur ser läget ut underifrån? Jag tänker en sån som David Granberg var med en hel del förra säsongen. Och sen så har vi ju Jakob Isvosniak som ju var med som underårig på J18-VM. Ja, det, det ser ju Ovanligt bra ut, det är faktiskt riktigt kul att se i 20 i fjol. Det, det är många spelare som kommer att knacka på dörren det här året och året efter. Men nu alla närmast här så är det ju David Granberg som gjorde en jättebra landslagsturnering nu och kommer att vara JVM-aktuell som, som verkligen knackar på dörren. Och tillsammans då med med Is Vosniak som, som också är en supertalang. Och dessutom finns det ett antal namn där som om de visar framfötterna, gör en bra försäsong och så vidare skulle kunna slås in. Absolut, både, både backar och forwards. småvakten har vi redan nämnt men, men det finns flera backar. Vi har... 2.07 är där Håkansson och Funk som har varit uppe en del i landslag och så. Och vi har Arto Tukkala som är med i finska landslag och kan vara aktuell för JVM. Så att det, det finns flera stycken som, som knackar på. Och bland forwards var ju även Holst uppe och provade i fjol i SHL. Och det finns även några till där så att det ser riktigt, riktigt spännande ut för de kommande säsongerna. Och bland rykten och förhoppningar så är det ju sådana som Lundeström, Lundqvist, Wallmark och så vidare. Men jag har fattat att de inte är speciellt realistiska just nu. Nej, det, det är de inte. Det, vi har, det är spelare som vi har en kontinuerlig kontakt med och de gillar verkligen Luleå Hockey. Och vi hoppas att vi ska återse dem någon gång i, i deras karriär här. Men, men det är inte dags än utan de, de kommer att satsa vidare i NHL och, och Wallmark har ju förlängt i Sverige. Med det så tackar dig Ulf Engman för att du var med i den här podden och så ses vi väl framöver. Tack så du ha.